earlier first type. Samsung resize. System classification. We have our accounts. We have our costs. Och så tar vi OK. Nu ser vi vad vi har för olika på PipeFittings. Och vi skulle kunna börja sortera efter storleken, så vi går till sorting and grouping och följer efter size, sedan efter type och sen efter system specification. Så. Så. Vi går också tillbaka och så väljer vi grand total, så klickar bort itemizer instance. Då får vi se att vi får ett antal på varje, på vissa rader istället, så att vi får ju mindre rader på det sättet. De här som är 8 till 8, det är en böj, och kan vi klicka, om vi klickar på den så kommer vi se den i 3D-modellen. Så går vi till VVS nu och klickar på kuben, så kommer den att zooma in till den och se att det här är 8 till 8 och det är 90-graders böj. Vi kan utgå ifrån att alla de här är 90-graders-böjar. Vi kan sortera den här listan så att vi går till filter, och om vi vill ha till exempel avlopp så kan vi välja system classification equals sanitary. Så då får vi bara avlopp igen och samma här. Jag kan välja att döpa den till avlopp också här uppe. Så. Sådär. Och den här listan kan vi sedan exportera ut ifrån Revit till. Så vi gör med den också. Så, nu renare så väljer vi File. Export. Och vi går till Reports, vi väljer Schedule, och vi kallar den också. Nej, inte avlopp så, utan det blir då avlopp kopplingar. Så. Den här listan, där får vi plocka upp i vår mapp och vi väljer öppna med OpenOffice som jag har, eller Excel som jag har det. Till en kostnad per styck, för de här, för det är ju styckpriser vi pratar om. Så att varje kostar 50 spänn, då kan vi ju bara börja med, så kan vi justera det sedan. Här kan vi gå in på olika säljare, till Bauhaus, Byggmax med mera. Vi väljer, här blir ju priset här längst bort, så det blir pris, är lika med kostnaden gånger antalet. Så. Det är en ganska enkel lista det. För att summera så blir vi alltid summa igen. Då tar vi OK. Då ser vi att alla våra avloppskopplingar, de kostar 3750 kronor. Bra. Vi kan stänga den här. Och vi kan duplicera vår avloppslista. Vi har duplicate på den. Vi byter filtrering på den här. Sen får vi fram min property-display nu igen. Med den då. Gå till view. Och user interface, så får vi se att properties kommer fram här. Så. Så ja. Vi går till filter och vi kan välja att den här ska vara kallvatten. Då får vi, kan vi välja kall- och varmvatten. Då väljer vi här. Contains. Domestic. Bra. Då ser vi att det blir domestic cold water och domestic cold water. Mm. Vi kan ju skriva i pris här också.
Men vi ser att det blir 8 till 8, det blir samma presentativ som tidigare. Men därför så tror jag att vi ångrar det och vi exporterar ut den här sättet. File, export, report, schedule. Den här var ju tappat den. Vi kan sedan öppna den, tappa till kopplingar. Det måste vi öppna med. Open Office igen, eller Excel om vi har det. Och så tar vi OK. Den som är kost, den kommer få en formula. Det blir till lika med. Just det, vi ska lägga ett pris också. Pris här. Och det här blir just det. Kostar 50 spänn då, för enkelhetens skull. Men det här får ni gå in och kolla någonstans efter en vettig prisuppgift. Priset blir lika med styckpriset gånger antalet. Och när vi drar ner den här så får vi med alla. Vi väljer autosumma. Så där, 4300 i koppling.